Välkomna! Både Film i Väst och Film i Skåne, Filmpol Nord och Film Stockholm är medgrundare av Yrkesnämnden för film och tv. Vi har en samverkan som vi bygger upp nu, där vi jobbar för att rapportera hur många arbetstillfällen kan tänkas komma i en viss region, hur många produktioner är på G och hur många filmarbetare finns där som kan ta jobben. Och med det här samarbetet så tänker vi att de regionala produktionscentrarna kan då bli en slags länk ut till de utbildningarna som finns i respektive del i vårt land. Och på så sätt beställa utbildningar och se till att vi får igång utbildningar för att fylla där det saknas folk. Idag så ska vi undersöka hur det är att jobba och att komma in och jobba i vår bransch i olika delar av vårt land. Vi ska göra en blixtturné till södra Sverige, västra Sverige, Gotland, Stockholm och norra Sverige. Så välkomna till ett spännande avsnitt där vi ska prata om Här i studion så har jag med mig Susanne Lundberg Ottosson. Och jag har med mig Mikael Svensson från Film i Skåne. Susanne jobbar på Film i Väst. Och du ska vi se här ja. Vi ska prata om hur de regionala filmfonderna fungerar. Och hur de samverkar för att göra det enklare att spela in film i sina respektive regioner. Så ni är med i Yrkesnämnden. Och utifrån ert regionala perspektiv, alltså, vad tänker ni att det har medfört nu när vi har liksom skapat en samverkan kring det här i och med Yrkesnämnden? Vad säger du Susanne? Ja, men vi har ju länge sökt efter den här ordningen inom branschen. Vad behöver jag kunna för att kalla mig maskör till exempel eller någonting. Så att det där är ju oerhört viktigt. Och att alla får rätt bas, säkerhet och det här som är viktigt i vår bransch. Så att det är otroligt viktigt för oss som bransch. Vad säger du? Nej, men det bara hålla med, och det känns ju som att det har kommit verkligen upp till ytan också. Man pratar om det här överallt, både på skolorna, i branschen, på inspelningar, på vårt kontor. Man pratar väldigt mycket skills och nu är det dags att man certifierar och visar det här måste jag kunna. Mm. Det är jätteviktigt. Och väldigt kul att det har kommit hit. Ja, kul att vi får träffas, för det gör vi rätt så ofta. Vi träffas ju en gång i månaden i våra referensgrupper och pratar om det här. Och det är ju så att i och med att film- och tv-produktion är så stötvis producerad, projektbaserad och att det sker så snabbt, så är det ofta så att man bygger fram en lösning som funkar här och nu. Och ofta om man tittar i det längre perspektivet så gör vi ungefär likadant. Alltså en maskör är en maskör, men det finns inte fastlaget och det finns inte liksom som hjälpmedel, kanske när man ska förhandla sitt jobb eller när man ska beskriva eller se hur många vi behöver anställa. Och nu när vi sitter och samverkar och vi delar upplevelser och erfarenheter, så kan vi ta fram det här lite mer gemensamt då, nationellt är ju tanken. Vad gör du Susanne? Du är produktionsrådgivare. Vad betyder det? Ja, när vi då Film i Väst går med och samproducerar en film så är ju det oftast med ett Stockholmsbaserat bolag. Det är ju där många stora filmbolagen ligger. Och om vi ska gå in med pengar så måste de spenderas i vår region. Så då är det vanligast att man får komma ner och spela in filmen här. Eller så mycket man kan av det eller dramaserien här. Och då är mitt jobb att hjälpa dem så mycket som möjligt. Att hitta personal, leverantörer av teknik och studios och andra olika saker. Jag vet att förr i tiden så hade ni så här krav på att det skulle vara en viss andel som skulle vara mantalsskrivna i er region. Har ni det fortfarande? Nej, det har vi inte. Det var ganska länge sedan. De är fria att ta personal varifrån de vill. Men de pengarna som vi går in med måste spenderas här. Och eftersom lönekostnader är den stora budgetposten i en filmproduktion så blir det ju såklart att man tar så mycket filmarbetare man kan härifrån till sin inspelning. Perfekt. Och Mikael, du har ett utökat område nu på senaste. Du bygger ju fram en infrastruktur som även inkluderar, alltså inte bara det vi tänker som Skåne, Blekinge, utan nu även större delar av södra Sverige. Det är regionsamverkan syd heter det. Så det är 6 regioner då, från Jönköping och hela vägen ner. Så det ställer ju lite nya krav och nya utmaningar. Men som Susanne säger, det här med mantalsskriven och sådär, vi är ju lite glada att man inte måste vara mantalsskriven för att gälla, för vi behöver också
västra Sverige för många av våra filmarbetare. När det är lite mer lågsäsong i södra Sverige så är det många som kommer upp och arbetar här, vilket också är bra. Så att man får ändå jobb. Det här Regionsamverkan Syd som syftar till, så som jag har förstått, så ska det ju bli enklare, mer smidigt att spela in film. Vad gör du? Vad är några av de här huvudgrejerna som du gör för att få det enklare? Nej, men nu försöker vi samla oss på något sätt i de här regionerna. Försöka ha gemensam syn på det hela och jobba mot samma mål på något sätt. Det känns jätteviktigt och det är också spännande att se var vi landar någonstans. Men vi inventerar filmarbetare, vi inventerar tekniken. Vi har satt igång ett postproduktionsnätverk för att verkligen se vad har vi nu i hela södra Sverige, hela vägen ner. Så att vi kan liksom hjälpa till när det kommer produktioner så att man ser var någonstans det finns. Det handlar ju väldigt mycket om, jag märker att jag själv använder ordet beredskap väldigt mycket. För i och med att det är projektfinansierad bransch så är det ju så mycket som kan göra att en produktion kanske glider lite längre bort i kalendern, eller ja, oftast är det inte tidigare. Men det är många förutsättningar som spelar roll. Men vi går ju ut nu i film- och tv-branschen och säger vi så här, det har varit en enorm tillväxt, vi har strömningstjänster, vi har haft hela pandemin som har gjort att många fler har suttit och tittat på tv och vi tror att konsumtionen av rörlig media ska öka. Och därför säger vi att det finns jättemycket jobb inom film och tv och vi hör rapporter från alla bolagen om att det behövs fler folk. Vad tänker du, Susanne? Du har ju inventerat lite grann och också pratat med olika branscher. Vilka tänker du skulle kunna komma in och jobba inom film och tv? Om än på deltid? Ja, det är ju de flesta branscher. Det som är svårast att attrahera, eller vad man ska säga, till den här branschen, det är de yrken som inte är självklara för folk att de finns inom filmbranschen. Om jag till exempel är administratör och jag älskar Excel eller vad det nu må vara, så kanske man tänker att jag kan ju jobba i en reception eller på bank eller något sånt där. Men filmbranschen behöver ju den typen av människor som kan organisera och strukturera upp en inspelning. De är ju jättesvåra att hitta. Det kanske är lättare att hitta de som är fotointresserade. Då ser man kopplingen tydligare till filmbranschen. Och de kanske också söker sig mer därför att de har en längtan. Men så är det. Så det är ju viktigt faktiskt att vi ringar in nu att vi behöver även jurister, vi behöver Ekonomer. Ja, visst, ekonomer. Och sen så behöver vi också chaufförer och skripter och allt möjligt som ju är en slags administrativ tjänst. Struktur och koordination. Ja, verkligen. Viktigt. Precis. Jag brukar tänka att i vår bransch så, alltså lite sådär generaliserande kanske, men vi behöver personer som organiserar och som är administrativt starka och drivande. Och då är det ju allt från att driva projekt till att liksom ha ordning och reda och dokumentera och listor och planera och sådär. Och sen så behöver vi tekniker. Så vi behöver administratörer, vi behöver tekniker och då är det ju tekniker både det här alltså fysisk riggning. Och jag tänker från byggbranschen, jag tänker ställningsbyggare, jag tänker fallskydd, jag tänker liksom hela den sektorn. Till det här andra tekniska som är med det digitala. Och då tänker jag IT, jag tänker alltså hela det här med nätverks på inspelningsplats så loggar ju folk in på sina. Det skapar ju små nätverk där man tittar på sina monitorer och den skillsen. Och även nätverk är det att vi bygger upp produktionskontor upp och ner. Och då ska ju sättas kopplas samman och att vi lägger vårt material i molnet. Och sen så förutom då administratörer och tekniker så har vi också alla hantverkare. Alltså verkligen från skräddare till snickare till allt svetsare. Fordonsansvarig har vi också till exempel. Så att jag ville bara liksom belysa det i och med att det här är också syftet med Industry Talks, att vi ska nå ut till personer i andra branscher som kan upptäcka att kanske inte heltid, men jag kan vänstra lite med film- och tv-branschen. Gröna registret. Det är en väg in kan man säga. Jag brukar säga arbetsförmedlingen light. Om man inte har jobbat på någon långfilm eller dramaserieproduktion innan så kan man, om man är folkbokförd i Västra Götaland, lägga in sig i ett register för gröna. Man har inte jobbat i branschen, det har inget med ekologi att göra överhuvudtaget.
Där man klickar i om man kan utföra tunga lyft till exempel och så vidare. Och sen går de olika produktionerna in där när de behöver extra personal eller för hela produktionen enklare yrken, kanske chaufför som du sa, runner och sådär. Och så letar de och så hittar man någon där som de tycker passar. Och det kanske är att man kommer in på dagar, men är man bra då ringer de en igen nästa vecka när man behöver någon. Och sådär. Så det har blivit en väg in och ett sätt att branschen testar dig och du testar branschen. Är det något för dig? Så det, om man är folkbokförd i Västra Götaland och har B-körkort för det krävs i den här branschen så är det på filmservice.se. Står det gröna registret kan man lägga in sig där. Det låter ju som något som man kan lyfta till en nationell nivå. Ja, men det har funkat bra. Jag skulle säga att det är nog 40 filmarbetare här i regionen idag som har kommit den vägen. Så att det har funkat som en väg. Och det var ju lite grann det som jag sa i början att när vi skapar den här samverkan så är det ju inte bara alltså att vi ska hämta information från regionerna utan det är också det här, ni har varit verksamma jättelänge och precis som du säger Micke att det här är ju någonting som man tänker nationellt. Att människor ska få pröva. Vi är en uppdragsbaserad bransch och man kan pröva om man kan komma in med sitt yrke om jag är frisör. Ja men om det kommer en produktion till min stad då är jag jättesnabb att fixa och dona och kan göra det som omväxling. Men sen om man vill ha ett yrkesliv, om man vill växla bana till film- och tv-branschen, då tänker vi ju att den här baskvalifikationen som vi nu förmedlar i de här industry talksen, det är liksom det du ska kunna om du vill kalla dig filmarbetare och jobba på heltid med film och tv. Men just det här, alla de här leverantörerna som kommer in och ut och liksom levererar varor och tjänster till oss. Det är ju perfekt med ett register där man kanske inte kräver samma nivå av yrkes- och branschkunskap som om man är i den hela tiden. Nu ska vi prata de som vill in i branschen hela tiden och som liksom vill både yngre och äldre. Idag så har ni har ju varsin filmarbetarutbildning, alltså varsin YH-utbildning till filmarbetare. Och då säger ni därför att den finns nu i Syd sedan 2 år tillbaka och den är ju gammal i gamet hos Film i Väst och där kan vi titta på liksom vad den har gett. För att det var ju så väl från början att filmarbetarutbildningen just som yrkesutbildning, den var ju lite annorlunda än traditionella utbildningar. I det att man inte gjorde det inte konstnärlig på det sättet som vanliga, som man tänker sig, filmskol liksom. Vill du berätta lite grann om det upplägget och hur det kan vara en väg in? Ja, den är ju verkligen en väg in i branschen skulle jag säga. Det är nästan 100% av de som går där jobbar sen efteråt i branschen. Den är indelad i 4 klasser som det ser ut nu. Där du kan gå antingen teknisk som du sa innan, foto, ljud, ljus eller kreativa. Då är det en klass för scenografi och kostym och en för mask. Och sen har vi något som heter samordnade funktioner som då är skripta, SAD, koordinator och platschef. Och just det här med samordnande, det är just det är de här administrativa som vi pratade om innan lite grann. Man organiserar, man samordnar helt enkelt. Ja, precis, för att det ska flyta på så bra som möjligt. Precis. Så att, och den är på 2 år men den är ihoptryckt till 1,5. Man har inget sommarlov eftersom det finns mycket produktioner igång då. Och då passar man på att ha olika LIA-perioder helt enkelt. LIA, det betyder ju lärande i arbete och då betyder det att man är ute på en produktion med en handledare och så går man 10 veckor i taget. Va? Och så sen mellan så kommer man hem och så sitter man i klassrummet och läser och sen så går man ut 10 veckor till. Ja, varje LIA kopplas till det man har läst. Liksom så. Ja, just det. Så har man en kurs i arbetsmiljö i skolan så går man sen ut på LIA och då så får man uppgifter som att man ska liksom se på sin det fokuset. Ja, på det fokuset. Och precis det här upplägget, det har ju yrkesämnen också varit med när vi tittade på att starta en liknande utbildning i Syd. Så att den utbildningen som finns, filmarbetarutbildningen Syd heter den numera, den är ju upplagd precis på samma sätt. Att man går i skolan och sen så går man ut på en LIA, men handlar i 10 veckors. Och det är den delen som du pratar om samordnande, det är den delen vi har. Så den utbildningen är ju fokuserad på samordnande roller. Och den har ju hetat kvalificerad filmarbetare fram till nu och den håller på att byta namn till filmarbetarutbildningen Syd. Just för att korrelera till resten av Sverige också, att det blir enklare att se vad det är för något.
Men där kan man alltså gå då, om man har bestämt sig att jag vill satsa på det här. Och så är jag en sån där person som gillar ordning och reda och tycker om att driva och sådär. Då är ju samordnande inriktningen väldigt bra. Då kan man jobba på platsavdelningen, man kan jobba på skripta, man kan jobba på produktionskontoret. Man kan jobba också koordinerande mot postproduktion. Det är ju väldigt mycket administration när man ska ta hand om alla de där digitala ljud och bild. Och det är snacka om Excel-listor. så att där finns det ju jättemycket. Men sen så ska jag säga också, vi har ju då startat ett lärlingsprogram inom, det är ett nationellt yrkespaket inom den gymnasiala vuxenutbildningen. Och där kan man alltså gå ett helt år då. Så istället för 10 veckor skola, 10 veckor, så kanske det passar vissa människor att hellre lära sig jobbet på jobbet och vara 1 år på en arbetsplats. Och det är ju ni som får tillgång till det här materialet på Industry Talks för att då få en koppling och en helhetsbild över hur branschen också träffar branschens aktörer på något sätt. Yes, så det är utbildningsvägarna. Men ni jobbar ju då att hjälpa filminspelningar att koordinera och det ska bli mer smidigt att öppna upp och kunna filma och söka tillstånd och allt det här. Men jag vill återkomma till det, Mikael, för att du har ju ytterligare en tjänst eller en del av ditt jobb som är filmkommissionär. Och det tänker jag, det är lite mer än att bara koordinera. Kan du inte berätta lite grann, vad gör en filmkommissionär? Ja, men filmkommissionär är en form av ambassadör kan man säga. Alltså jag är ute på olika festivaler, marknader runt om i världen och marknadsför södra Sverige som inspelningsplats. Berätta vad vi har att erbjuda, vilka platser vi har, vilka människor vi har, vilka talanger vi har, hur det fungerar och sådär. Och det är lite grann extra nu också med att Sverige har fått produktionsrabatter, så det ska bli oerhört spännande att se hur det också påverkar. För pratar vi om att vi har brist på filmarbetare nu, så kommer det ju kunna bli en ännu större brist ganska snart när vi får reda på då vilka som faktiskt kommer och vill utnyttja de här rabatterna. Kan det vara så då att om de här rabatterna nu tillfaller utländska produktioner som ska komma hit, min första fråga till dig är anledningen till att de då väljer att förlägga i Sverige? Ja, det är ju för att nu kan man få den här rabatten som man kan få i andra länder. Men nu ska vi prata om tillgång till kompetens. Är det någonting som liksom är viktigt? Ja, det är klart att det är viktigt. Och de kommer ju att undra också, vad har ni för kompetens? Vad är det för nivå på filmarbetarna? Det måste man ju kunna visa på ett eller annat sätt. Och då är ju skills, alltså det är ju det man vill lyfta fram på något sätt. Och sen är det ju inte bara, alltså många produktioner kommer ju såklart för pengarna. Men jag vet ju också att det är flera produktioner som har sökt, som har planerat att spela in i Sverige för att det är Sverige, för att det är svenska inspelningsplatser, för att det är en svensk historia. Men har väntat för att få de här extra rabatterna nu. Så att det är inte bara för att få till pengar, utan det är även faktiskt till för Sverige. Nu har jag fått ett meddelande från min studioman här som har hållit upp en skylt och säger: vad är produktionsrabatter? Så, vill du, nu får vi förklara det. Ja, nu får vi förklara det. Ja, men det är ungefär som att få en rabattkupong på ICA på kaffe lite grann. Men Tillväxtverket håller i det här och det finns 100 miljoner kronor att dela ut från Sverige varje år. Första gången var nu den 8 november, så släpptes den första. Och då ansöker man med ett projekt. Man ska ha minst 30 miljoner i budget på sin långfilm, minst 10 miljoner i budget på varje tv-avsnitt. Och har man det så har man rätt att sen få tillbaka 25% av det man spenderar i Sverige. Så spenderar du 50 miljoner i Sverige enligt vad du har planerat i din budget, så får du tillbaka 25% av de pengarna när du har spenderat dem och visat upp dina kvitton. Och det var nu produktioner för ungefär 1,2 miljarder som sökte de här produktionsrabatterna. Så att vi hade behövt 3 gånger så mycket pengar för att kunna hjälpa de bolag då som har sökt. Så det ska vara väldigt spännande att se vilka som får de här pengarna nu. Det gick väldigt fort. Jag minns, ska jag säga, bara för er som tittar och tänker man så här: Sverige är så dyrt och varför vill man komma hit och jobba? Vi kostar jättemycket arbetskraft och sådär. Men innan vi hade de här produktionsincitamenten så hade ju, jag tror det var bara 2 länder, det var vi och Danmark och Luxemburg som inte hade det. Alla andra länder i hela Europa hade det här rabattsystemet. Och
Då gjorde ju Tillväxtverket en studie, de frågade amerikanska bolag. Vilka länder spelar ni helst in i? Produktionsrabatter eller inte? Och då hamnade Sverige enligt den studien då 2017 i och för sig, då hamnade vi på 5:e plats. Trots att vi inte hade den här rabatten och trots att vi har höga löner. Så jag kan bara tänka att nu när vi har den ja, Intresset är stort. så är intresset stort. Och då behöver vi ju skapa beredskap som sagt. Yes! Då så ska vi se här nu. Vi ska också prata om alldeles strax. Nu har vi våra andra 2 regionala produktionscentra med på länk. Och vi är redo att gå över till dem. Men jag tänkte bara att vi ska prata lite grann om det här internationella. Därför att om det nu kommer en stor... Nu vet vi inte vilka som kommer få de här pengarna. Men låt oss säga då att det är, vad ska vi säga, James Bond. Det är en ny Bondfilm. Ja, och så ska de komma hit. Vad ska vi tänka på då? För att vi vill ju... Alltså de kommer ju till Sverige och jobbar. Vi ska ju jobba enligt den svenska modellen. Men vi måste ju ändå vara redo att på något vis jobba på ett sätt som de är vana att jobba. För det ska ju vara smidigt såklart att spela in här och spela in. De åker runt i många länder. Vad tänker ni att vi kan ta med oss och hur kan vi skapa sån beredskap för att börja leverera till internationella produktionsmetoder? Ja, där tänker jag ju direkt på att det här med att certifiera är viktigt. Vi i Sverige har ju haft en tendens genom åren att vi tar en amerikansk titel på en funktion i ett filmteam. Och sen inser vi att vi jobbar ju så små skalor så att då gör man behåller det här fina namnet, vad det nu må vara då, location manager eller någonting. Men det betyder någonting annat i Sverige än vad det betyder i USA. Så att där är det viktigt att reda ut titlar och vad det innebär på varje titel, vad man faktiskt gör. Ja, för det handlar ju ändå, till sist och syvende så handlar det om förväntningar. Ja, precis. Så att man blir tydlig. Om jag söker ett jobb och jag säger jag är location manager och du anställer mig, då tänker du att du tar hand om de här arbetsuppgifterna. Men om jag har en annan syn på det, då kommer det ju falla saker mellan stolarna. Och när det faller mellan stolarna så kommer det fram väldigt kort inpå. Du måste ju göra det här också. Och då kanske jag inte har gjort riskanalys på det. Jag kanske inte har förberett mig. Jobbet kan inte göras välplanerat. Så att, och där tänker jag också att tillsammans med filmkommissionärerna att ni också får vara en länk ut till oss så att de yrkesbeskrivningar som vi skriver fram i yrkesämnen tillsammans med, att vi också bromsar och tittar vänster och höger så att vi kan ta emot de här internationella produktionerna och i alla fall ha en tydlighet så att vi kan säga, nej så gör vi inte här, eller ja fast då behöver vi en person till. Men det viktigaste är sagt, det är samsynen. Vi måste ha samma syn på de olika yrkesgrupperna liksom. Så är det ju. Fint. Men jag tänkte faktiskt att vi skulle bjuda in våra kollegor till det här samtalet och då ska vi se om vi har med dem på länk. Vi ska ju träffa också, vi ska göra blixtvisit upp till norr och vi ska också nu först träffa Stockholm och Gotland. Och där ska vi se om vi har Daniel Schilda med oss på länk. Hejsan Daniel! Hallå! Hej! Du, jag tänkte, vi har precis suttit här, jag har Micke med oss och vi har Susanne och Micke, vi har precis pratat om att du är filmkommissionär i Stockholm, men så kommer jag att tänka, det är ju du också Daniel. Du är filmkommissionär och det är ju lite, vad innebär det i Stockholms stad? Jag tänker Stockholmsregionen, ni får väl väldigt massa inspelningar. Och hur jobbar du som filmkommissionär? Är det mest att attrahera eller är det mest att organisera? Vi drömmer väl om att göra båda. Men det måste grunda sig i liksom ett lokalt arbete där man arbetar med de lokala resurserna och försöker hjälpa produktioner som ska hit eller som spelar in i Stockholmsområdet. Det är mycket tillstånd, det kan vara en filmarbetare, stötta utbildningar, det är hållbarhet till exempel. Och sen det andra benet är då marknadsföringen av regionen, att få hit inspelningar. Ni har ju, Film i Väst, ni rapporterar att ni har ungefär 500, brukar ligga på ungefär 500 inspelningsdagar
på dramaproduktion i er region per år. Men jag tänker omfattningen i Stockholm, ni har ju en helt annan fauna av reklaminspelning, också av tv-inspelning. Om man tittar på omfattningen av film- och tv-produktion just i Stockholmsregionen, vad har du för siffror då att rapportera? Ja, de senaste siffrorna som jag vet om, de är från 2018, men innan pandemin då. Rapporten kom 2020. Och då pratar man om att det är ungefär 6 000 personer som är sysselsatta i film- och tv-branschen i Stockholm. Ungefär 5 000 små företag och att man omsätter ungefär totalt runt 30 miljarder. Och det här är då 2018. Och då pratar vi film och tv i stort. Alltså vi pratar live och företagsfilm, reklamfilm, dokumentär, tv-serier, långfilm och så vidare. Och då är det ju så här, precis som du säger, att tv som vi brukar kalla det, den är ju oftast, eller ja, till viss del då studioinspelad. Men sen det är ju fortfarande mycket som görs ute på plats då. Och jag tänker Stockholm, alltså ni har ju ett enormt tryck på inspelningsplatser i Stockholm. Och med en sån rullians och så mycket, en sån volym av inspelning, så vill jag vill ju be dig berätta om att ni har också tagit fram en slags guide för att kunna bevara och behålla och värna om de inspelningsmiljöerna som ni då används på plats. Vill du berätta om den här guiden? För det är ju trots allt så att det här är ett samarbete som alla de regionala filmfonderna och även vilka är det mer som har varit med i det här samarbetet? Vill du berätta om det, Daniel? Om man ska backa bandet lite grann kanske, så är det så att vår stora tillgång i Sverige är att vi spelar in på plats. Vi kan inte riktigt konkurrera med de här gigantiska studioserna som kanske finns i England eller USA. Vi har inte de resurserna. Och vår tradition är också att spela in på plats. Det vill säga, kanske också med mindre team, 30-40 personer istället för kanske 100 eller 80 och sådär. Och då blir inspelningsplatsen en av våra absolut viktigaste tillgångar i vårt filmarbete helt enkelt, eller i branschen. Och eftersom vi har haft så otroligt mycket nytt folk som kommer in och vi kanske inte haft någon tydlig utbildningsstruktur innan, och det jobbar vi på nu, så upptäckte vi det här behovet av att ta hand om inspelningsplatsen över hela landet. Från Filmpol Nord, Gotland, Stockholm, Västra Götaland och Skåne. De regionerna helt enkelt. Och vi satte oss ner och funderade på vad kunde vi göra. Och då är det mycket utbildning och information, och det man märker när det kommer till inspelningsplatser, det är att det är problematiskt i kommunikationen. Det är där det ofta skär sig. Att man måste behöva ta hand om inspelningsplatsen, inspelningsplatsägarna, både före, under och efter. Och för att stötta det här arbetet och för att hjälpa våra kära filmarbetare och producenter och produktionsbolag så stod vi här med en guide. Den är 3 eller 4 sidor lång. Den ligger på våra respektive hemsidor. Det är samma guide. Och den är till för filmbranschen. Att kunna liksom få ett strukturerat platsarbete. Jag tror faktiskt, Daniel, jag tror att vi har en bild på hur den i alla fall ser ut på eran hemsida. Där ska vi se. Nu ser vi en bild på en hemsida där den ligger och då har vi en rubrik strukturerat platsarbete. Det är ju längre ner på den här sidan så kan man ladda hem den här pdf-en på ett par sidor. Både på svenska och engelska förstår jag att den finns. Stämmer. På engelska förra veckan så jag har inte hunnit uppdatera vår sida med den, men den kommer. Får jag bara fråga, nu ska jag fråga mina vänner här i studion, hur tänker ni att den här ska användas? Ska den marknadsföras till filmarbetarna, till locations, eller ska den ut till locationägare, att om du vill hyra ut ditt hus eller din fastighet? Den ska ju först och främst ut till de som arbetar som platschefer, och vi sprider den även till reklamfilmsbranschen som ju är mycket snabbare puckar in och ut. Där blir det ju ännu viktigare att vara rädda om miljöerna så att filmproduktion är välkomna tillbaka. Sen har vi pratat om lite grann om vi skulle även göra en liten annan version av den som riktar sig till uthyrarna av locations också. Så det kanske kommer. Men det finns ju vissa uthyrare som hör av sig till oss och säger hej, hur gör man om man vill ha filminspelning i mitt hus eller på min gård och sådär. Och där kan man ju ändå låta dem få läsa igenom det och att de får ett ex. Mycket bra. Då så.
Då har jag förstått att vi har Emma klar på länk också. Och Emma, hon jobbar på Filmpool Nord. Och då ska vi höra hur Filmpool Nord har tagit hand om den här location-guiden till inspelningsplatser. Och så ska vi också prata om hur det är i Nord med arbetstillfällen om man vill ta sig in i branschen där. Hej Emma! Hej! Hej! Välkommen till studion på Industry Talks. Vi har Susanne på Film i Väst med oss och vi har Micke på Film i Skåne och sen så har vi Daniel Schiller på länk. Och vi gör blixtvisiter till era respektive regioner där vi pratar om dels hur volymen ser ut just nu och vad som behövs just arbetsmässigt och med nya utbildningar, nytt folk in i branschen. Och jag tänkte att jag skulle fråga dig, visst är det så att det pågår lite inspelningar hos er just nu uppe i Luleå? Ja, det pågår ju i alla fall en stor tv-serieinspelning just nu. Sen är det väl många som är i förproduktion, men inte jättemånga som filmar just för tillfället. Jag hade en av era platschefer med i ett Industry Talk häromdagen, Jens Lundman. Han sa så här: det är så mycket jobb, jag hinner inte jobba mellan jobben. Så han sa så här: film- och tv-branschen här uppe i norr, det är som en aktie med en spikrak kurva uppåt, sa han. Ja. Så att jag tänker att det är också en fråga som jag skulle vilja ställa dig, därför att vi pratade då om uppe i norr, så i och med att ni har sådär lite mer gästande produktioner, så mellan dem kommer, så är det ju kanske många som jobbar i andra branscher. Och Jens som vi pratade om bra, han jobbar i byggbranschen, men som han sa, nu har det inte blivit något tid med byggande för att telefonen ringer sig het hela tiden. Men om du skulle säga, vilka typer av företag tänker du skulle kunna sälja varor och tjänster? Alltså vad efterfrågas när en filmproduktion kommer upp? Givetvis är det ju hotell och boende och sådär, men finns det andra företag som ni liksom informerar om att nu har vi en filmproduktion på gång? Nej, men det är det väl egentligen inte. Alltså det är de vanliga. Det är hotell, det är hyrbilar som vi har vi med produktionsbolagen och även Filmpool Nord har väldigt bra liksom, avtal och dealer med som gäller för filminspelning. Som kallas filmprislistor och lite övrigt. Sen är det ju många som, precis som Jens, jobbar på byggföretag eller som snickare eller som andra hantverkare som också lätt då kan hoppa in och jobba på filminspelningar. Många är ju egna företagare och kan på så sätt styra sin egen tid. Känner du att det är, om man skulle säga så här, när en större filmproduktion kommer, jag tänker vi har ju haft Björnstad och vi har haft nu flera olika andra serier som kommer. Vilka typer av tjänster tenderar de att leta efter lokalt? Alltså menar du vilka funktioner? Eller, alltså... Nej, men alltså jag tänker när en produktion kommer, då är det viss personal som man har med sig då med produktionen. Ja. Och så finns det ju vissa typer av jobb där man vill gärna anställa lokal personal. Vilka typer av jobb är det? Ja, men det är väl så många liksom, funktioner som är möjligt, helt klart. Det behöver ju inte vara så att de tar med sig största delen av teamet, utan en del produktioner vill ju också anställa en väldigt stor del av teamet från Norrbotten. Men det är ju, kan ju vara allt möjligt. Det är framförallt teknikavdelningarna behövs. Produktionspersonalen vill de såklart ha från Norrbotten om det är möjligt. Eftersom att det handlar väldigt mycket om lokalkännedom och självklart platsavdelningen också. Men det säger väl sig självt. Hur många filmarbetare? Ni har ju också vi har också pratat idag, Susanne har berättat om gröna register som de har. Och ni har väl också ett lokalt eller regionalt filmarbetarregister? Jo, det stämmer. Det finns på Filmpool Nords hemsida. Och det registret är ju öppet för alla och att gå med i, och det kostar ju som ingenting. Och därför är det också, alltså vi hindrar ingen från att gå med. Däremot så kan man fylla i en punkt som heter till exempel
är ny, jag kommer inte ihåg exakt, men är intresserad av att börja arbeta i filmbranschen men har ingen erfarenhet, så att då produktionsbolagen ska se att den här personen har ingen erfarenhet, men den kanske kan funka och komma in på någon form av assistentfunktion som sin första film. Så det har vi, och det är ju ett register som jag verkligen hoppas vi ska kunna koppla till då yrkesbeskrivningen från yrkesnämnden för att liksom göra det mycket tydligare än vad det är just nu. Det förekommer mig, för det var precis min nästa fråga. Okay. Det var precis min nästa fråga. Att ser ni då, och det kan jag ju säga till alla alltså, som är med i studion, och Daniel också om du är med oss, ser vi, alltså för att ni har ju alla regionala register med personer som är mer eller mindre etablerade, och vissa är ju jätteetablerade, och ni har olika sätt att skriva in och förtydliga erfarenheten. Men om yrkesnämnden nu drar igång och på sikt börjar ta fram yrkesbevis så att man kan liksom systematisera en viss kunskap, ser ni då att ni skulle kunna använda er av det i era register som en slags jag gör så här för jag tänker att det är någon slags bock man ska ha efter sitt namn. Är det... Absolut. Det har vi redan idag. Har du gått en miljökurs till exempel och sånt där inom film och sådär. Så att det ska vi absolut bygga till. Ja, det är väl det yrkesnämnden är till för, att vi ska bocka av där sen. Ja, men jag tänker också internationellt. Alltså vilken typ av produktion man har jobbat på och vilken storlek av produktion. För att det är ju väldigt skillnad om man jobbar på alltså processerna, hur arbetet går till och hur man, den här komplexiteten som kommer i en större produktion. Där man verkligen måste veta vad är min roll i den här kedjan, och det är klart att ta koll på vad kanske 10 personer gör om min roll, eller min roll när det är 150 personer. Det är också en sak som vi skulle kunna försöka att tydliggöra. Men jag tänker just det här sökkriterierna. Är det så, Emma, att när produktionen kommer upp till er, att man använder sig av det här registret då för att hitta och titta... att hitta personal, och vad har ni märkt saknas då? Vad tittar man oftast efter? Ja, men det används absolut. Sen så är det ju många som också kanske mejlar eller ringer till mig för att få tips, och det är ju självklart. Och så kan jag också hänvisa in till filmarbetarregistret. Det som jag tycker efterfrågas mest, eller i alla fall efterfrågas först, är ju produktionsledare och koordinatorer. Det får vi från nästan alla regioner, att det behövs fler. Och det kanske också har att göra med att produktionerna växer just liksom organisationsmässigt. Jag tänkte jag skulle fråga dig, du har ju 2 grannländer på vardera sida av dig. Finland och Norge. Får ni mycket, om man tänker sig rörligheten över gränserna? Och där är ju också, du har ju Danmark. Om vi tittar på rörligheten över gränserna, är den så pass intensiv så att vi behöver börja titta på att samordna våra kvalifikationer med våra grannländer? Oftast är det ju folk som åker och jobbar i Nordnorge, om då till exempel det är en produktion som Film på Nord samproducerar i Nordnorge, eller i Finland för den delen. Det är väl det oftast filmarbetare åker över. Och samma sak hit. Sen så, ja, nej men jag tror absolut att det skulle vara jättebra att synka kvalifikationerna med både Norge och Finland. Nu vet jag att du bara har någon minut kvar, Emma, så ska vi behöva släppa dig. Så därför så tänker jag att du ska väl köra din slutplädering här nu. Och då är frågan så här. När du ska skicka över filmer, jag har 2 frågor. När du ska skicka över personal till Norge och Finland, alltså är det någonting som du tipsar dem om för att arbetet eller produktionsprocesserna ser annorlunda ut där? Är det någonting du brukar säga, men tänk på det här om du jobbar i Norge, eller det här om du jobbar i Finland? Nej, alltså jag har ju själv jobbat i Norge en del innan jag började på Film på Nord. Alltså det största är väl, nu vet jag faktiskt inte, men det är väl inte exakt samma arbetstidsregler i Norge och Finland. Jag tror Finland har längre dagar. Och jag tror Norge
ja, men det är väl det då som skulle vara en väldigt stor skillnad. Annars har jag upplevt att det är ganska likadant. Men att du bekräftar då att det finns möjlighet om man då ska in och man överväger, ja men jag ska nog försöka att börja jobba i branschen, så kan man ju också tänka att ja, det finns ju också möjlighet för mig att jobba över gränserna. Och, Ja, absolut. och i sådana fall så kommer min sista fråga till dig. Vad är ditt tips om jag nu bor uppe i din region och så tänker jag, nu har jag sett det här, ja, men jag tror nog att jag vill testa ändå att anmäla mig till det där registret och jag tror nog att jag vill börja. Vad är ditt tips till personer som överväger att komma in och pröva i vår bransch? Vad ska man tänka sig? Att, finns det bra möjligheter och vilken väg ska de gå? Det finns ju absolut jättebra möjligheter och det är ju superbrist på filmarbetare och det är ju inte specifikt för Norrbotten utan det är väl för hela Sverige. Men det man kan börja med att göra det är att man kan kontakta mig om man vill veta vad som är på gång, i alla fall kring våra samproduktioner, och sen så vet jag ju också oftast om vilka projekt som är på gång, även om det inte är samproduktioner till Film på Nord, om det till exempel är några av de stora streamingbolagen eller några andra filmer. Så man kan gärna bara ringa eller mejla till mig och mina kontaktuppgifter finns ju på vår hemsida. Jättefint. Tack så mycket för att du kunde vara med här det här lilla blocket. Vi ser fram emot att träffas igen. Fint. Då ska vi se Daniel. Visst är du kvar på länken fortfarande? Jajamän. Kul. Det är ju så här att jag har en speciell fråga till dig därför att det är kanske inte så många som vet, men du är ju så här behörig lärare och grejer. Säg så, ja. Ja, du har ju ett förflutet till det pedagogiska och därför så tänkte jag faktiskt passa på det, för jag har fått jättemycket input av dig när vi har skrivit fram den här baskvalifikationen för filmarbetare. Det som hela det här Industry Talks handlar om, där vi förtydligar vad ska alla i branschen känna till om de olika avdelningarna, bare bones, liksom hur branschen funkar, vilka aktörer, strukturer och sådär. Och nu när vi faktiskt har tagit det krafttaget och vi har samlat in och definierat kunskaper och färdigheter och kompetenser för filmarbetare. Alltså, du har ju varit med i den processen. Vad är din tanke att det kan vara för nytta och vad tänker du att det både på kort och lång sikt kan göra för skillnad för vår bransch? Om man backar bandet lite, så när jag började i slutet på 90-talet så fick man ju ingen aning om hur man skulle komma in, utan det fanns en utbildning här och där och så försökte man slå sig in och så ringde man runt och så visste man inte om man kan något eller inte och man kan rätt saker och så här liksom. Så det handlar ju framförallt, tycker jag, om en tydlighet åt alla håll. Det vill säga nya som ska in i branschen vet att det här är ungefär det jag ska behöva kunna för att bli attraktiv på den här arbetsmarknaden. Då kan skolor titta på det och säga så här, ja, men då kan vi göra grundutbildningar på x antal månader eller ett år eller någonting, så kan man få en grundplåt så blir man attraktiv på marknaden och de kan starta de här utbildningarna och få finansiering på dem. Produktionsledare och linjeproducenter som ska anställa folk vet att om man har den här lilla grundutbildningen så kan man i alla fall det grundläggande för hur det fungerar på en inspelning. Och även internationellt så gäller det då att man kan titta på den svenska arbetsmarknaden eller filmarbetarna och säga att de kan i alla fall en grund och sen kan vi arbeta vidare utifrån det. Och nu ska ju även yrkesnämnden försöka fortsätta arbeta så att man specificerar mer specifika arbetsroller inom inspelningen så att säga, eller inom film och tv då. Jag tror att det är ett otroligt viktigt verktyg. Jag tänker att vi har ungefär 5 minuter kvar av det här samtalet och då har jag planerat att vi ska avrunda lite grann med att resonera kring lite grann utifrån det regionala perspektivet. Den här samverkan som vi har börjat med. Om man tänker sig att man ska in då och söka jobb, då är det ju viktigt att vad kan vi göra för att synliggöra arbetstillfällena mer? För att det är inte så att jobben inom filmbranschen kommer upp på Platsbanken. Hur kan vi göra för att lyfta fram dem lite mer? Till exempel om man vill in och söka jobb. Ska vi säga
till alla som vill in att nej, men första stoppet är ju liksom att kontakta de regionala. Och så får vi ta på oss att liksom hålla koll på vilka jobb och vilka tillfällen som finns. Har ni några idéer kring det här med att synliggöra arbetstillfällena? Både vilka utmaningar som finns och också vad man kan göra själv om man vill söka sig in. Det där har vi ju pratat om i flera år, om hur vi ska synliggöra de produktioner som är på väg att starta upp, så att de som vill in eller kanske inte har jobb just vid tillfället faktiskt kan söka sig till det där det behövs filmarbetare. Den matchningen är ju otroligt viktig och väldigt, väldigt svår. Det har ju att göra med att man ofta vill vara i fred med sina produktioner och man vill inte outa dem för tidigt i marknadsföringsprocessen. Så att det där är en jätteutmaning. Jag har inget svar på det faktiskt. Men det är också viktigt tycker jag att vi lyfter upp det, för att man kan tänka utifrån, hur får man de här jobben? Jag vet inte, vad utannonseras de? Och därför så tycker jag också att det är viktigt att vi tydliggör att det är lite så, i och med att det är det här innan man offentliggör allting. Det är inte så att det är konstanta arbetsplatser. Nu söker vi jobb och nu söker vi jobb. Men det är ju någonting som om man registrerar sig och då finns tillgänglig, så är det precis som att här finns jag. Så att när det kommer ett jobb, och då, det har ju också att göra med det här med myndigheterna. Alltså att Arbetsförmedlingen nu får reda på att man får tillgång till det här materialet och kan visa det för andra människor som kanske vill komma in och säga, ja men jag jobbar ju egentligen med något annat här, jag är ju snickare, men okej då, jag kan väl skriva in mig och lära mig och göra mitt jobb fast på filminspelning och finnas tillgänglig. Så att de här registren vill jag bara lyfta fram. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi tydliggör att dörren är öppen. Kom! Och sen så finns det ju också ett fantastiskt plan i att kunna mäta så småningom när vi får till hur många vi har som är registrerade i olika yrkesroller. Så vet vi också, kan vi titta på. Jaha. Nu planeras det så här många produktioner och vi har bara så här många, det är ju enkel matematik. Och då kan vi bli väldigt tydliga till exempel Myndigheten för yrkeshögskolan. Precis som du sa där Daniel, att då kan vi förmedla att den här typen av utbildning kommer behövas nu och den behöver innehålla det här för att den ska bli slagkraftig och för att folk ska få jobb direkt. Så det är också en sån. En liten kommentar där bara när det gäller utbildningar. Jag tror att det är den enklaste och tydligaste vägen in. Och vi tror att vi har en definitionen nu av filmarbetare, så kan vi jobba vidare. Därför att det är ju inom utbildningen som man med 30 andra eller 15 andra eller hur stor nu klassen är, som man får ett nätverk och som man dessutom går ut på LIA och då utnyttjar man varandras nätverk eller praktik då. Utan man varandras nätverk och så får man kontakter och så. Men jag tror att utbildningen är liksom den vägen in tillsammans med de här registren såklart. Men i registren där är man ju liksom lite passiv. Där får ju arbetsgivaren leta efter den så att säga. Medan i utbildningarna så kan man ta för sig och hitta sina nätverk och sina vägar in. Liksom. Så jag tror utbildningen är väldigt viktig. Det känns ju som Arbetsförmedlingen Kultur ändå har den här synen redan. Att de vet att de kan slussa över från olika yrkesgrupper in i film- och tv-branschen på något sätt. Så det tycker jag känns bra. Och vi har ju våra branschråd med AF Kultur emellanåt. Där vi diskuterar de här sakerna varje gång. Precis. Och det är också det som är syftet med den här programserien. Just att vi ska kunna jobba ännu närmare dels Arbetsförmedling Kultur så att vi inte förlorar, är man väl inne i kultur så vill vi inte att en enda person ska försvinna från Arbetsförmedling Kultur, utan vi ska behålla kulturarbetarna då inom sektorn, men att vi också kan vända oss om till andra näringar. Och på det skulle jag bara vilja säga en sak. Vi vill ju ha fler filmarbetare, men vi vill också ha fler personer som kan tänka sig att jobba som filmarbetare ibland. Därför vi har toppar på året och det är väldigt mycket produktion. Vi har i vår region en på våren och en på hösten, och då skulle man ju behöva någon som kanske gör någonting annat när det är lågsäsong här och så. Det hade ju varit fint också att få till lite mer. Och i och med att vi började det här samtalet idag med att räkna upp tekniker och trädgårdsmästare och chaufförer och elektriker och allting, så kan man ju tänka sig att har man möjlighet att växla, och det är ju många som yrkesväxlar idag. Säsongsarbete och allt. Precis.
Så det är liksom lite outcall till att det både finns möjlighet och faktiskt ett behov. Nu ska vi ta sista rundan här. Jag tänkte jag skulle börja med dig, Daniel. Ni ska få 1 minut var, eller 30 sekunder var till och med, att tala om vad ska man göra om man bor nu i Stockholm. Vad ska jag göra om jag känner så här, jag vill banne mig börja jobba inom film och tv? Nej, alltså jag säger igen, det första man ska göra om man verkligen så, då ska man leta upp de utbildningar som finns i närheten. Om man är helt grön och inte har någonting. Det andra alternativet som ju många har gått den vägen, och det är att man gör såna här så kallade cold calls. Alltså man ringer runt till olika produktionsbolag och säger, tjena här, finns det något jobb? Och så gör man det 100 gånger och då får man 2 jobb. Man måste bli väldigt hårdhudad och kunna ta ett nej då och då. Men det är så började jag för 25 år sedan. Och nu jobbar jag med det jag älskar. Så det är en väg in, liksom. Och jag ska informera också att någonting som börjar gro i just din region i Stockholm, Daniel, det är ju att vi har ju lanserat det här lärlingsprogrammet, och i Stockholm så finns det ju väldigt många bolag som skulle kunna ta emot någon under en längre period. Så att den här chansen finns ju nu sedan i höstas faktiskt, att man kan komma in och lära sig jobbet på jobbet också. Det är ju en del av utbildningssystemet tycker jag. Alltså lärlingar, yrkesutbildningar, även eftergymnasiala utbildningar, folkhögskoleutbildningar. Hela det är ju liksom en utbildningskatalog beroende på vart man vill någonstans. Och nu finns det ju möjlighet. 20 år sedan kunde man inte utbilda sig till filmarbetare eller produktionspersonal. Det kunde man inte göra. Liksom. Nej, vi har varit rätt så duktiga med att etablera nya utbildningar. Så nu finns det som sagt en liten palett. Då ska vi se vad som finns här. Nu ska vi se vem vi ska börja med. Vi börjar med Susanne. Om jag bor i Västra Götaland och jag vill jobba med film och tv, vad ska jag göra då? Ja, men du kan ju testa då och lägga dig i gröna registret på filmservice.se och kanske få några dagars jobb där. Där blir du kopplad till en Facebookgrupp. Så det ligger faktiskt annonser ute du själv kan svara aktivt på. Likadant gäller för filmarbetare. Om du sen är utbildad så finns det annonser när du ligger i filmarbetarregistret. Så att man kan söka jobb själv också. Men sen framförallt utbildningar. Lärlingsprogrammet, filmarbetarutbildningen i Trollhättan. Definitivt, det finns några folkhögskolor också. Det är bara att söka och så kan man slå en pling och så kan man hitta. Nu har vi flera olika. Vi har också en producentutbildning om man har kommit lite längre. Och så har vi ju, precis, det finns nu många utbildningar. Och även i södra Sverige. Ja, vad ska jag försöka komma på något nytt nu här när ni har sagt allting. Nej, men utbildningar, sociala medier såklart, där kan man ju ha koll på vad som är på gång. Statister söker, så fan nu är det en produktion på gång. De kanske behöver något annat än statister. Man hör av sig till bolagen. Men man försöker ha koll så mycket som möjligt på sin omgivning också. Och sen är det via kompisar. Ofta är man inte ensam i det här utan det är ett gäng som letar och vill jobba med film. Ja. Och det är väl inte helt fel ska jag säga. Därför att det är ju trots allt så när man går in i den här branschen och man vill jobba, då är det trots allt allting är baserat på frilans. Så att det här med att man söker sig fram själv, det kan låta rufft och tufft i början, men när man väl får koll på hjulen och det börjar snurra så är det så man kommer att jobba. Det handlar alltid om att skaffa sina nätverk, och när man väl har gjort det så brukar det bli så små kluster, så då kan man liksom med bara farten. Och körkort är viktigt. De allra flesta funktioner i ett filmteam. Körkort. Då vet vi det. Manuellt så. Manuellt körkort. Inte bara automat. Då säger vi håll i hatten, men vi säger också håll i ratten. Och så tackar vi för oss för yrkesnämnden idag. Tack så mycket Daniel, tack Susanne och tack så mycket Mikael. Tack.